Nu så ska vi försöka oss på ännu en utflykt då. Vi ska bege oss till Falun. För några år sedan så underhöll tvillingarna Jenny och Susanna Kaller oss på tävlingsarenorna världen över. Numera är de idrottspensionärer och har på Instagramkontot och i podden Motionsklubben tagit med oss på sin personliga resa från att vara elitidrottare till att istället bli just motionärer. De har provat en himla massa nya och olika saker i motionsklubben. De har hoppat simhopp, de har spelat hockey, de har vandrat 35 kilometer på Siljansleden och nu här om sisten så har de också provat att åka skidor. Och jag blev himla nyfiken när jag följde deras resa, hur man gör liksom för att våga prova så här en massa nya olika saker när man är ganska rejält vuxen. Så jag tänkte att vi skulle ringa upp dem och se om de hade lust att inspirera oss lite här i Studio Friluftsliv ikväll. Så nu ska vi kolla dem. Vi har med oss Jenny Kallur ikväll. Men kolla, titta Jenny, där är du och du är ute och går också. Hej! Hej! Tjena mors! Var Vad är du sa på du? väg någonstans? Ja men det är en så himla härlig så här, första sommarkvällen känns det som. Så jag är på väg bort till syrran. Vi bor ju nästan grannar nu för tiden. Och jag hörde att de är ute och spelar lite basket här. Gör ni mycket grejer ihop fortfarande ni två? Absolut. Vi har ju turen att vara liksom träningskompisar igen. Det var ju ett tag där när jag hade slutat med friidrott innan och Sanna fortfarande elitsatsade som vi liksom var lite i osynk. Men nu är vi liksom träningskamrater igen och det är det finaste tycker jag att ha en syrra att träna med. Ja, det är ju sjukt Hej, hej. lyxigt. Ja. Har du långt kvar där bort till syrran eller? Nej. Det här, nu bevittnar vi den här fina vägkonsten bakom mig här. Oh. Tjena Sanna! Hej! Du är med Hej, jag i har hittat en. Friluftsfrämjandets livesändning här nu. Hej! Kolla, hej! Välkommen Sanna, du är också till Studio Friluftsliv. Perfekt! Hörni, ni har ju startat den Tackar! här motionsklubben tillsammans. Vad var tanken med den egentligen från början? Ja, men det var väl just det där liksom, att vi var lite i osynk motionsmässigt. Sanna såg väl hur jag strugglade lite med att liksom få till den här liksom hållbara motionen. För det är inte det lättaste ändå att gå från elitidrottare med ett program och liksom seriösa mål till att liksom försöka hitta någon slags lämplig balans som håller livet ut. Och Och sen då gav kände vi ni. också så här, herregud vad insnöade vi har varit med att bara springa över häckar. Det finns ju så mycket kul. Ja. Så det var ju stora grejen Ja. att bara så här uppleva och testa allting som finns. Ja. Så då gav ni er på att testa och uppleva ungefär allting som finns. Vad har varit roligast av alla de här grejerna då? Ja, vad har varit roligast? Alltså, det roligaste har varit att testa så mycket, tycker jag. Ja. Men ja, sånt som kanske överraskade mig var lite sådana här saker som jag trodde att jag skulle känna mer så här skämskudde inför. Hip-hop för nybörjare. Exakt. Och liksom, ja, saker till musik gillar jag. Ja. Var Men det också förvånande? Var det något där. du inte hade väntat dig att du skulle gilla, saker till musik? Jo, det är klart. Alltså man älskar ju musik. Liksom. Man vet ju att det bidrar med stämning när man ska träna. Men liksom just så här dansa och så, det har inte riktigt varit min kopp te. Jag kände nästan att jag ville ha en fickplunta liksom, på väg in i den här lokalen. Men nej, det var jättekul. Och det är ju just det där liksom att man vet aldrig riktigt vad man tycker är kul förrän man har provat. Och det är så lätt hänt att som liksom relativt vuxen, 40 får räknas som vuxen, tro att man liksom ska ha nailat det här liksom med att hitta sin grej. Men det är så uppfriskande och kul att prova nya grejer. Vet ni, om man känner så här att man är lite sugen på att testa nytt och så vidare, men just det här känt, jag är ju lite väl vuxen. Har ni något tips att komma med hur man ska tänka eller vad man ska göra, vad man ska börja? Jag tror att det är det där liksom, att man har en liten rädsla för att liksom, vara lite dålig. Jag Ja. tror att man inte ska passa in. För ofta tycker jag att det är så liksom, kanske att man tror att man måste ha hela utrustningspaketet och man ska se frän ut och man ska liksom, ha alla rätt moves och lingot också. Det är mycket så här språk som kan göra att man känner sig välkommen eller inte.
Men det är kul att vara nybörjare också, för att utvecklingskurvan kan ju i princip nästan bara peka uppåt. I princip. Ja, men det är fint. Men det är såklart mycket sport och idrott runt er två. Men ni har ju också testat att vandra ganska långt och ni har åkt skidor. Vilken plats har natur och friluftsliv i era hjärtan? Alltså om jag får välja motionsform så tycker jag om när man får kombinera både lite träning med att vara utomhus. Och just liksom frisk luft och se någonting. Så här, lägga ögonen på någonting grönt istället för att vara inomhus mellan fyra väggar. Så det är mitt absoluta favoritmotionsgrej tror jag. Ja, jag vill bara hitta på någonting som får mig ut i skogen. Mm. Alltså det kan vara, jag går eller joggar skitsakta. Det är min grej. Och det tycker jag är, ja, det har vi väl alltid hängt med. Mm. Och sen nu på senare år så har vi upptäckt längdskidor. Ja. Och då kommer man ju ut i skogen vintertid. Och det är också någonting alldeles utöver det vanliga. Mm. Tyst, stilla. Ja, magiskt. Ja, det är härligt. Superhärligt hörni. Vet ni, som tack för att ni var med oss här ikväll och gav oss lite tips och inspiration, så ska jag faktiskt skicka lite tips och inspiration till er också. Skogsmulles helt nya 52 stycken utmaningar som ni kan prova och kanske dra in den lite yngre generationen i också. Ska jag skicka till er som tack. Det blir något. Vad kul. För motionsklubben att bita i. Stort tack Jenny och Susanna Kaller för att ni var med oss här och inspirerade i Studio Friluftsliv.